Hej allesammans, välkomna till en ny video på kanalen. Idag hörni, idag ska ni veta att det blir en intressant video, nämligen 10 fakta om den fruktade ledaren Kim Jong-un, alltså Nordkoreas ledare. Och innan vi drar igång så är det dags att ge en shoutout, och den går till Nelly Rosengren idag. Och vill ni hamna här på dagens shoutout, följ denna kanal, följ mig på Instagram och prenumerera på min nya YouTube-kanal som finns länkad nere i beskrivningen. Och by the way, just nu så kommer det, eller just nu, det ligger uppe en vlogg när ni ser den här videon på min nya YouTube-kanal, min första video, så missa inte den. Så med det sagt tycker jag att vi kör igång med dagens video på en gång. Kim Jong-un, han är då alltså världens yngsta ledare. Och det som är lite kul med hans ålder är att ingen faktiskt vet exakt hur gammal Kim är. Alltså det sägs gå rykten om att han har ljugit om sin ålder för att han vill se äldre ut och verka mer mogen. På papper så sägs det att han är född 1982, men olika källor kommer och säger lite annat. Att han har ljugit och att han minst är 2 år äldre än det som han har gått ut med själv i media. År 2008 så arrangerade Kims pappa ett ganska hastigt bröllop med Kim och hans fru, Miss Ri Sol-ju. Jag och koreanska uttalar inte det bästa, den bästa kombinationen. I alla fall, de gifte sig 2008 och det var ett ganska liksom hastigt och dolt bröllop. Det är inte så mycket världen känner till kring deras förhållande förutom att de har en dotter tillsammans. Ja, för övrigt så finns det inte så mycket information generellt sett om Nordkorea och ja, ledarna där. Men de har i alla fall en dotter och gifte sig år 2008. Kände ni till att Kim Jong-un reste till Schweiz i sina yngre dagar för att gå på internatskola? Han gick på skola mellan 1994 till 2000, så i ganska många år gick han där. Men det var ingen då som kände till att han var Nordkoreas ledares son, utan han gick under ett fejknamn, Unpak tror jag, ja, något liknande. I alla fall så var han, hade han väldigt låg profil, han var bara en i mängden i stort sett. Han åkte med såna ambassadbilar och så, så att det var lite mer säkerhet för honom, men det var ingen liksom som kände till vem han egentligen var. År 2013 så började ett rykte spridas om Kim Jong-un att han hade genomgått plastikoperationer. Och detta för att han ville se ut som sin farfar. Och anledningen till att han skulle vilja se ut som sin farfar var på grund av att hans farfar ansågs vara fadern över Nordkorea. Och såklart så ville väl han ta efter och känna sig som fadern över Nordkorea, och därför ville se ut som sin farfar. Men han nekade det här själv. Det här är bara analyser på olika fotografier som folk har sett och liksom tänkt och misstänkt att kan det ha varit några operationer här för att efterlikna farfar. Men han nekade själv och hela Nordkorea nekar detta. Såklart så gör ju Nordkorea och tycker och tänker exakt samma sak som Kim. Men alla står i förnekelse. Alltså den här punkten är så sjuk. Alltså Kim reser ju runt en hel del runt om i världen. Och vet ni vad? Han reser runt med en egen toalett. Han är paranoid om att någon ska få tag i hans avföring och göra någon sorts analys och kunna komma åt Nordkorea genom hans bajs. Är det där någon synonym, Nordkorea bajs? Nej, jag skojar. I alla fall så han reser med en egen portabel toalett och går aldrig i andra länders toaletter för att han är så rädd att någon utomstående ska få tag på information. Det känns så här, vad finns det för information förutom hur personen i fråga mår? För man kan ju ta och göra lite olika tester, typ så här, ja, men olika nivåer i kroppen. Eller ja, vad personen åt till middag eller lunchdagen innan. Mer än så, vad kan man utvinna? Det är inte direkt så här agendor och politiska resultat och massa sånt i avföring. Men han är i alla fall väldigt, väldigt rädd och därför reser runt med en egen toalett. Visste ni att Kim Jong-un, han är ett väldigt stort fan av basket? Han älskar basket, och när han gick på en internatskola i
Sweets så ritade han dagligen flera teckningar på Michael Jordan, alltså den kända basketspelaren. Idag så är han väldigt, väldigt tight med Dennis Rodman, en annan väldigt känd basketspelare. Och rykten, man ser många bilder med Dennis och Kim tillsammans. Och ja, jag antar att Kim är väldigt komfortabelt med långa killar som basketspelarna är och hänga med dem. Det sägs även att det har gått lite rykten om att Dennis har fått följa med Kim på hans egna privata ö. Så har fått en riktig, nästan kunglig treatment. De är i alla fall riktiga buddies nu, kan man minst sagt säga. Kim Jong-un, han är alltid glad och alltså ler på alla bilder och är extremt glad och entusiastisk på alla bilder. Jag ska visa er tre olika bilder. Här den första bilden så sitter han och testar olika dödliga missiler och verkar vara väldigt, väldigt glad. Alltså lite sjukt, det känns som ett lite mer seriöst ämne. Nästa bild här så ser ni att han är uppe på ett berg och han har själv sagt att han avskyr såna här platser, men ändå står han där väldigt, väldigt glad och entusiastisk. Sista bilden, han har precis planterat träd. Och hur kul är det egentligen att plantera träd? Men enligt Kim så är allting fantastiskt. Men hörni, en sak ska ni inte bli lurade av. Det är inte bara att den här lilla gubben, att den här mannen har ett leende på läpparna hela tiden. Det är inte bara så han är, utan det finns ett dolt budskap. Det här är rent ut sagt propaganda, kan man nästan säga. Han, alltså med det här leendet, vill han alltså typ trollföra eller manipulera sitt folk i Nordkorea om att allt är så himla bra, allt som Kim säger, allt är lyckligt, allt som han bestämmer, allt som han gör, och ja, men var en ledare som man ska följa, för att gör man det då blir man lika glad som Kim. Så att det finns liksom ett budskap i hans stora led, även fast det också kan vara charmigt. Man kan nästan säga att Kim är känd för två olika saker. Nummer ett, världens yngsta ledare till det mest slutna och mest diktaturiska, höll jag på att säga. Alltså ja, ett land där väldigt få känner till information ifrån. Nummer ett det, och nummer två, hans hårfrisyr. Hans hårfrisyr är en sorts hipsterliknande frisyr som har blivit världskänd och väldigt, väldigt populär. Men vet ni vad? Den här hårstilen har han själv till och med döpt. Ambitious. Och ambitious, ja, han anser sig själv vara ambitiös och målinriktad, så att hårfrisyren och alla andra som bär den här är ambitiösa. Så att ja, då vet ni det om ni är lite förvirrade vad ni ska klippa. Klipp en ambitiös frisyr. När Kim levde i Schweiz så blev han beroende. Han skapade ett beroende till Swiss cheese, alltså ost. Ost därifrån. Och den här osten är ju kanske inte det nyttigaste i för mycket mängder, men det sägs att han har ätit extremt mycket, därav hans runda ansikte och liksom övervikten. Och en annan fun fact, alltså Nordkorea har ju då problem med svält och allting, och det sägs vara så att Nordkoreas ledare Kim Jong-un är den enda överviktiga i hela landet. Nej, det finns säkert någon rik snubbe där också som har några extra kilon. Men ja, det är lite så här en diktatur, diktatorn är överviktig, resten svälter. Sad but true. Vi har kommit till den sista punkten, kanske den mest chockerande punkten av dem alla. Nämligen, det finns en tidning, The Onion, som publicerade en artikel om alltså världens sexigaste män. Och vet ni vem som toppade listorna? Kim Jong-un tog första plats. Han blev år 2012 världens sexigaste man. Kan ni förstå det? Alltså det är helt otroligt. Jag funderar lite grann så här. Vem äger tidningen och vem har, alltså hur mycket betalt fick den här personen för att publicera Kim som nummer ett? Alltså jag säger inte att han är osexig i vissa folks ögon. Han kanske är superhet för vissa. Men jag vet inte om jag riktigt kan hålla med att han verkligen är, eller var, världens hetaste man under 2012. Svårt att se den. Så där hörni, det var alltså mina 10 olika fakta kring Kim Jong-un. Jag hoppas att ni tyckte att dagens video var lite intressant och underhållande. Glöm inte att tumma upp för att bli superduper glad. Vill ni ha andra fakta om någon annan ledare eller någon liknande, kommentera det nere i kommentarsfältet. Vem är upp här näst?
Och vill ni hamna på dagens shoutout, kommentera en kommentar, dagens shoutout, följ denna kanal, följ min nya kanal som är länkad ner i beskrivningen, och följ mig på Instagram, Valin Lea heter jag där. Tusen tack för att du tittade ända till slutet, du är grym. Ha en fin dag, missa inte vloggen på min nya kanal. Puss puss, hejdå!